Mikaela Vincent heter jag. Jag är 29 år. Jag bor i Sundsvall i Västernorrland. Jag har alltid älskat musik, älskat att sjunga, alltid dragits till det. Jobbade väldigt länge ideellt med och runt musiken i tonåren. Och såg när de stod på scenen och drömde mig lite bort att jag någon gång vill stå där. Trodde inte att det var ett alternativ ens då jag inte hade det självförtroendet och inte trodde jag var bra nog för att någon kommer stå där. Så det gick liksom, jag släppte det på något sätt. Men det har alltid legat i hjärtat någonstans att någon gång, en dag. Och i samband nu när jag har blivit äldre, jobbar väldigt mycket med mig själv. Mina hjärnspöken, alltså mitt andra jag som sätter käppar i hjulet för utveckling och så. I samband med att jag jobbar bort dem så kommer jag hitta mig själv på ett annat sätt och inse vad jag vill och jag får stå där. Jag kan stå där och jag vill stå där på scenen en dag. I samband med de tankarna så kom det ju upp massa reklam. Peters reklam på Facebook. Fattade ju intresse för det på en gång. Jag var in där och kollade, läste lite, blev väldigt intresserad. Men nej, tryck bort. Kom upp flera gånger. Om och om igen, jag var in och läste, kollade videos. Hans sångövningar. Andra som har gjort kursen. Tänkte, nej, aldrig, aldrig kommer jag kommer inte passa hemma där. En dag så bara, fan, jag anmäler mig. Strax därpå ringer Peter upp. Världens bästa samtal. Någon som på en gång förstod, lyssnade och peppade. Jag var så nära att ge upp efter det samtalet. För att det var så här, nej, men det är ju inget för mig. Vad tror jag att jag håller på med? Jag kan inte satsa på sången. Men han stoppade mig. Och det är jag så jävla tacksam för att han gjorde. För här är jag nu. Jag sjunger typ varje dag. Så att innan jag gick där, jag började i februari bara. Och det är bara någon enstaka månad sen. Innan det hade jag jättelite tro på mig själv. Vågade inte sjunga för andra. Var jätteosäker varför det lät, ibland lät det jättebra. Ibland låter det jättedåligt. Och jag trodde att man skulle vara med igen för att få hålla på med sång. Alla sångare är ju alltid bra, eller? Har jag lärt mig nu att det är inte riktigt så det är, utan med rätt övning kan man vara bra. Och man behöver inte begränsa rösten. Jag trodde att min röst var gjord för bara vissa typer av låtar, vissa typer av musik. Gick inte en låt bra att sjunga, då tog jag bort den. Fast att jag var, men jag älskar ju den där låten, jag vill ju verkligen kunna sjunga den. Sket den, nu vet jag kan öva. Öva, öva. Jag kan sjunga vilken låt jag vill med rätt träning. Och det gör så stor skillnad på vilket humör jag är på, hur jag mår, hur avslappnad jag är, hur uppvärmd jag är. Det är därför det har gått bra ibland, det är därför det har gått dåligt ibland. Nu har jag kunskapen om det. Vad som påverkar hur min röst låter. Och det är så mycket roligare att sjunga när man vet det. Nu ser jag till att sätta mig i så bra förutsättningar som går innan jag börjar sjunga. För att vara snällare med mig själv. För att inte misslyckas på samma sätt. Kommer alltid misslyckas med någonting. Men nu vet jag att jag kommer kunna öva mig igenom det. Visst är spökena och hjärnspökena kvar. Och säger att, se, du är dålig nog. Du kan inte det här. Men då hör jag Peter också i bakhuvudet. Jo, öva. Kör, försök. Du är bra nog, kör. Och liksom, på den vägen är det. Och jag har lärt mig att jag ska sjunga. Jag vill sjunga. Och jag kan sjunga. Och kan jag sjunga, så kan alla sjunga. Alla kan sjunga med rätt övning.
Och jag rekommenderar helt klart att folk går den här kursen. Pröva. Våga. Gör det för dig själv. Det värsta som kan hända är att okej, jag har testat. Det var inte för mig. Men då har man gett sig den chansen. Jag ångrar inte att jag gjort det.